Alltså, MTV och dåliga hardcore-försäljningsgrejer för sig. Olika träckat påbidrag och sådär. Det är inte coolt att köra kung fu-grejer i moshpiten. Det var så lite fånigt såhär. Jag bara, kolla på mig! Så jag bara, titta på mig! Vill du synas eller ni synas? Va? Kom närmare scenen eller vinka lite grann så här. Det som sker här nere, det gör man för att ha roligt. Om man trillar så hjälper man varandra upp. Man slår aldrig någon, eller armbågar någon, eller knäar någon med frit, eller hur? Det är så jävla grundläggande och enkelt. Om man vill göra det, då finns det massa rakade idioter som är med sig info 14.